Ja, kom igen Andreas. Nu kör vi. Det gör vi. Fokus. Du med. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Start 30 vänster 2 plus halvlång över krön. 50 vänster 4 plus. 50 höger 4 över krön och vänster 3 plus. 30 höger 2 minus till vänster 5 till krön och vänster 4 till krön, till litet krön 60, kort höger 6 30 och pass upp vänster 3 plus smalt 40 höger 5 minus till vänster 4 plus över krön 50 höger 5 minus över krön, ja. 50 krön 40 och vänster 4 plus 40 vänster 3 plus över krön vänster 3 plus 120 höger 4 plus över krön öppnar och nyper, pass upp, nyper 2 minus, nyper 2 minus 60 vänster 4 plus krön 40 höger 6 över krön till vänster 2 plus, till vänster 2 plus 50 vänster 4 till höger 3 minus över krön, pass upp, sten inner till krön och vänster 3 plus halvlång 100 krön i kort vänster 6 50 och höger 3 minus 30 höger 2 i vägskäl till kort vänster 5 till höger 6 40 höger 3 plus, pass upp, nyper över krön trångt i vänster 5 60 och höger 4 över krön 100. Pass upp krön omgående höger 2 lucka. Pass upp krön omgående höger 2 lucka. Till vänster 5 minus 40. Höger 4 plus och vänster 4 plus över lyft. Pass upp sten ytter 100. Vänster 2 plus. Till sen höger 2 höger 2. 30 vänster 4 plus till vänster 2 över krön. 40, vänster 2 över krön, ja. 40, höger 4 minus, till vänster 3 minus över krön, 40, sen höger 2 minus runt lada, sen höger 2 minus runt lada, till vänster 2 plus, 180, håll vänster över krön, jävlar vad hållt, ja. Håll vänster över krön, 60, och vänster 4 minus över krön, 80, höger 3 öppnar extra lång över krön 40 håll höger över krön till vänster 6 50 och höger 4 minus över krön 80 ner krön ner 60 vänster 4 5, 40 vänster 4 40 är nere höger 5 minus över krön 80 kort höger 4 plus över krön smalt 60 pass upp vänster 2 plus sten ytter till höger 3 minus 200 snyggt höger 6 150 vänster 6 150 och höger 4 minus 100 uppe vänster 1, sten inner uppe vänster 1, sten inner 60 över bro och vänster 2 plus snyggt vänster 4 plus mina, förlåt och mål 100 och mål ja. Var lite mycket onödiga sladdar och sånt. Ja, lite grann kanske. Men skön start ändå. Ja, det var det faktiskt. Och det känns jävligt bra att sitta i rallybil, kan jag säga. Ja. Gör det.